Och de som har tagit sig upp i finalen då, så är det nummer 1, Jens Ask, som använder av Larsson Svets och Smidig av Uppsala. Nummer 4, Linus Söderman. Nummer 2, Filip Lund, som använder av Inbergs Folkrace. Nummer 6, Marcus Maria Söderlund ska det vara. 8, Jakob Agerheim. Och nummer 7, Alexander Snellström.
Ja, alla på plats, alla klara. Starten känner sig nöjd. Då kör vi A-final då i potatisrace för juniorerna. Nej men seniorerna givetvis. Aha, nu var det någon som var lite ivrig i alla fall. Ja, nerver kan vi alla ha. Detta var vårt Tartus Race för juniorer. På en andra plats så ska jag ha då nummer 81 Magnus Söderström. Och på en förra plats så ska jag ha nummer 43 här som kommer snart till vi på rakan. Som är Thomas Hagenheim. Så många kunde komma och titta. Som sagt, prisutdelningen är ju nere på. Så var vänner kom ner och titta på den. Så jag tackar så hjärtligt för denna säsong. Och så hoppas vi ses igen nästa säsong. Och lika många som kommer och titta. Tills dess, ha det bra.
Guardi magari. Sì, ancora. No, nel mio cuore.